Mary, har du sett till din bror Carl här någonstans? Eller ligger han och sover fortfarande? Jag kan väl inte alltid hålla reda på vad min bror är heller. Carl! Ja! Men vad du ska skrika jämt. Ja, vad är det nu då? Ja, om det inte vore för din fars skull så hade du inte jobbat kvar en kvart till på min bank. Ja. Det där har jag fått höra några gånger. Men jag märkte att det inte var något annat. Jo, det fattas $100 ur kassaskåpet. Jaha. Ja, men det struntar väl ändå jag i, va? Varför står du och berättar det för mig? Du har ju tagit dem! Står du och kallar mig för tjuv, människa? Ja, för någon kamrer är du ju inte, för du kan ju knappt räkna. Inte räkna? Men du, James, du kan räkna med en liten putt. Om det är sådär stöld i sig. Alltså? Jajamän. Ja, skylla själv då. Men så. Kom igen då, James, va? Nej. Lätt på foten. Stopp, nu är jag förbannad. Okej, vi kan få åka. Jag står här helt still. Håll dig! Sluta redan! Ja, det är inga fara. Det var en chans till. Snyggt, James! Rätt på draken! Det där skulle vara nöjd med. Titta vad jag ställt till med! Det var inte så farligt.